Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Och Naviero, restaurang och lounge i inre hamn Karlstad. Jag ni hjärtligt välkomna till Glimsport och en sommarintervju här som vi har med en legendarisk fotbollstränare i Värmland, fotbollspersonlighet ska jag säga, måste vara Kul att vara här! Jättekul att ni kommer, tack! Hur ser det ut så här nu då, mitt i, på väg in i sommaren här det här året? Du slutade ju som tränare här förra året. Absolut. och det, det, Jag gjorde det av flera skäl. Ett skäl var just, du ser att det står en krycka där. och Det är för att jag är nyopererad. Har bytt höftled och är jätteglad för det, för jag har väntat länge. Och Det gör att jag håller på att kurera mig. Så att sommaren är bra. Jag har haft barnbarn här på besök några dagar. Och Det minsta som åtta månader från Stockholm. Det har varit jättekul. Nej, så att, jag mår jättebra. Jag tycker att jag följer så mycket fotboll jag kan ändå. Och ja, du ser mycket fotboll. Jag gör det. Och även Hetshöga. har kontakt med dem via nätet. Jag är med på deras sida. Norstrand vet jag du är är jag med och har lite kontakt och är Också jättetrevligt. De är två små föreningar som har blivit stora föreningar vad gäller antal lag och som betyder mycket för mig. Jag har många, många fina minnen från de åren som har varit där. Kanonresa här har du haft här i Värmland. Skottland på den tiden, då tänker jag på Rod Stewart, man var ju Dame som kom hit ja. också på början på 70-talet. Berätta hur det gick till. Ja, 69 var jag. jag var över lite innan och så testspelade jag med KBK. Och, ähm, äh, gick och jag var mitt uppe i min idrottslärarutbildning. Äh, och, äh, hade spelat i Nottingham några år och, och, och spelade då i ett Midlandslag, halvsemi semiproffsligan. Eh, med Loughborough United och kände att, att Sverige, det är en intressant, ny utmaning. Inte minst eh, delar som inte ingår i vår utbildning, eh, vinteridrottarna. Eh, jag tog jag klivet över och, och, och det var 69 och sen... Eh, jag var tillbaka och tränade ett lag, spelande tränare i ett lag. Um, under, för i England är det så att uh, du måste ju bli godkänd efter några år, äh, inom fem, fem år utav ditt universitet eller skola uh, innan din, din lärarexamen är godkänd. Och då var jag tvungen att jobba. Så jag jobbade i uh, Leicester och Nottingham då på olika skolor och um, det var också lite kul att uh, komma tillbaka och spela där. Sen kom jag tillbaka och uh, spelade i uh, Skövde AIK. Superrättan en säsong där. och äh, Det var också lite kul att testa någonting annat. Men äh, åren går och sen äh, man har haft, man har haft äh, bra tider och mindre bra tider. När jag såg dig som spelare du spelade i Karlstad bollklubb då? Ja, det lyckades jag bryta båda benen under, under ganska kort tid. Men, men hade en, det var en väldigt trevlig tid. Äh, äh, blev lite assisterande där. Fick min första tränarerfarenhet. Det var då det började. Liksom, så så började alltså. det. det började med att, att Blagoja, Vucidulov, var tränare. Vi hade väldigt bra kontakt. Jag hjälpte honom, blev lite assisterande. Samtidigt så hade jag bra kontakt med Conny Thorsson, på den tiden som var utbildare och involverade mycket fotboll här i Vemland. och klev även in i utbildningsbiten. Tyckte också det var väldigt kul, det har jag alltid tyckt. Och, så var det. Sen, sen har det varit, jag vet inte, det har bara, det har bara fortsatt. Ja, Karlstad bollklubb hade du, det var ju där du, du startade upp här. Men jag ska inte rabbla alla klubbarna här direkt men eh, ni kände du att det här är mitt kall, att jag kommer att jobba med det här? Det är klart, det vet man ju inte, det är inte alla som får jobba med sitt intresse. Nej, men det stämmer nog det och, och men jag hade ju den, jag hade ju kärleken för fotboll så jag älskade att spela. Uh, och så, så bestämde jag mig för att bli spelande tränare och det gjorde det i samråd med klubbarna. Och det, det blev, uh, jag var i Grums ett par år först och vi kom ganska högt upp i, i fyran ett par år. Det var min första smak på det. och Det, det gjorde jag tror att vissa grejer, grejer bra, vissa grejer helt mindre bra. Uh, man läser ju mycket. Sen kom jag till Norrstrand och var där fem, sex år. Jag måste fråga här. Ja. Brittisk mentalitet som du kom in med och svensk mentalitet. Blev det en krock eller fick du ja, lite anpassa dig lite? Ja, lite lite grann men, men jag tyckte att jag tror att min, min, min drift var att det skulle göra någonting. Jag ville alltid göra. Då upplevde man ganska snart att, att på den nivån, division 4 Värmland, då spelar ju inte alla för att det är livsviktigt utan det, det är en liten kul grej. Och då, eh, några tog säkert till sig lite grann. Och likadant i Norrstrand när jag kom dit och, och eh, var rätt intensiv eh, men fick till ett lag. och vi klev upp några serier ganska snabbt. Och hade du några riktigt bra spelare där också? Jag hade några riktigt bra spelare. Några där. Leif Persson och Håkan Göransson. Perra Jonsson som kom in från Nyhetshov. Jättefina killar, mycket duktiga spelare. Och vi vinner både DM och alla inneturneringar. Och, och, och kliver upp två, tre serier. Kom det var tillbaka. Rora, var det var ja. Karlstads Arsenal. Ja det var ju, så. Vi, var ju så. vi baserar mycket på inomhusspel futsal, five-a-side spel och, och, och även försökte spela samma fotboll utomhus och det var lite nytt och, och det tyckte vi var spännande och, och passade de spelarna jag hade. Så, spelande tränare blev jag då i åtta år. Mm. Men när Norrstrandstiden började bli till ända då hade du varit där länge och Hur gick tankarna när du skulle gå vidare då? Det var ju ändå, då hade du hade ju skaffat ett stort Norrstrandshjärta och du var lite associerad med Norrstrand. Ja, jag hade ju bra diskussioner med Norrstrand och min gode vän Gunnar Lande som tyvärr gick bort här nyligen. Mycket god vän. Jag är ju, känner alla söner och döttrar där i en otroligt fin familj. Han var väldigt viktig för mig och han var i KBK på den tiden jag kom han hade klivit över till Norrstrand och vi hade en, en lång dialog. Men jag blev uppvaktad av Degerfors. Mm. Och just Degerfors det är ju nummer ett eh, i de här trakterna. Mm. Eh, jag hade varit och sett dem spela fotboll och eh, hade, jag var inne i utbildningsstadiet där också med, med Värmlands Fotbollförbund. Mm. Och tyckte det här. Och då var det att avsluta eh, spelarkarriären. Eh, och ta tag i tränarjobbet på allvar. och då hade jag turen där i dag för att vi klev upp i superettan första året och fick en jättebra start. Och, um, det var starten på någonting och då kände jag att det, det här... Det, då var jag biten. Och det, det var andra rödvita laget på raken. Ja, det var det. det var det. Och första matchen vi spelade var naturligtvis mot Norrstrand okay. ja, i serien. Så att, um, det, det ångrar jag inte. Det gör jag inte. Det var ju första svängen i Degerfors annars den svängen. Du tog upp dem i Superettan och ja. naturligtvis en del personligheter där också. Därifrån som du... Ja, det är ju fantastiskt. Det var ju fantastiska utländska killar ett par stycken. Och helt otroligt bra fotbollsspelare. Och även jag hade ju väldigt många Ove Nilsson och eh, gubben Johansson, Eilish och alla. Det hade ju massor. Göran Holter, Dan Fröberg. Mm. Alla de här kom fram under den tiden. Jan-Erik Bohm. Mm. Väldigt många. Ehm, jag tog faktiskt över tre killar till Nottingham. Mm. För att träna med ett proffslag för att uppleva den. Ehm, det var ju väldigt kul. Ehm, men jag... jag vann ehm, Europacupen 1979. Absolut. Mm. Absolut. De vann två år i rad. Men ehm, det var kul. Det var verkligen kul. Och då blev jag biten som tränare. Men hela tiden jobbade vidare i mitt lärarjobb. Så att, um, eh, började ute på Hammerö så småningom efter lite mindre jobb här i Karlstad. Och sen, um, sen blev det en kombination av lärar och tränarjobb. Och utbildning med förbundet och så småningom svenska och så vidare. Mm. Du, Förs, där har du varit två gånger, två svängar också, med, eh, ingående med fotbollsgymnasium och allting. För det där fotbollsgymnasium och utbilda spelare har ju varit en stor grej för dig genom åren också. Det har varit fantastiskt roligt. Fantastiskt roligt. Jag har tyckt att det var hyperspännande att få tid på skoltid. Att träna den idrott man tycker om och vill utveckla sig i. Och särskilt när vi blev, ja, blev riksgymnasium här i Karlstad ett tag tills de skar ner. Eh, och eh, gymnasiet som kom till under min tid i Degerfors där eh, innebär det att de fick ju träna tre gånger i veckan på skoltid. Mm. Eh, men det är en kamp att få in pengar och, och sånt där, så det är ju så. Eh, men, jag men du kände det när du kom dit, det var en helt annan kultur ja. när du trampade Degerforsmark. Degerfors är ju lite, lite det annorlunda. ett annat tryck också. Ja, det, det är ju ett, ett, ett annat tryck. Och sen hade vi ett samarbete med Degerfors IF mm. eh, men då blev jag även tränare där igen. Så att, det var ju liksom flera, flera bitar. Men jag har älskat fotbollsgymnasieverksamheten. Älskar det. Jag har jobbat med det en bit över 20 år och har aldrig ångrat någonting. Kul, så kul att se unga spelare kliva fram och ta vara. För de är för det träna tre gånger med sin, eh, på sin skoltid. Och kanske fem gånger i veckan. Som i Degefors, med med klubblaget. Det är mycket. Det krävs det blir mycket. bra spelare också. Ja, det blir bra spel men de ska ju klara skolan. Mm. Det var ett krav. Det var vi stentuffa. Och vi var ju mentorer för, för alla de här spelarna, så att vi träffade föräldrarna hela tiden. Och jätteviktigt att de klarar skolan. Det var jag noga med. Mm. först var ju två svängar stort, men sen var det ju utanför länet lite grann. Jag vet Motala, du var där och rörde om lite och lyckades bra där också. Det var ju ja. utanför gränserna för enda gången. Där. Ja, eh, Motala. Jag var faktiskt i först en tredje gången som lite, som lite hjälptränare eh, åt Kenneth Norling. Eh, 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 men men, men eh, Motala tyckte jag var lite intressant för att jag har aldrig, hade aldrig haft den tanken. Jag hade ett antal diskussioner med klubbar innan men, men aldrig känt det. Utan jag kände att jag, jag har familj och, och allting här. Och det, det, hur gjorde bra. du detta logistiskt då? Du har mycket på vägarna Ja, ja de har... det blev ju så under de tiden då, när, och även när jag tränade Gunnelse som då låg, var ett ganska bra lag i Superettan. Mm. Äh, att, att, då la jag ifrån mig skoljobbet här, hjälpte till lite grann i Gunnelse som en del på Angereds gymnasium. Mm. Äh, men med äh, Motala så jobbade jag i först så det blev ju att, att jag körde lektioner, fick hjälp av skolan med tider lite grann. får fram och tillbaka och till matcher och träningar. Och hade Peter Wettergren som assisterande. Som nu Claes Ingessons gamla kompis som är assisterande i nu. Absolut, absolut. Som de säger det lite hjärnan bakom mycket. Ja, kan säkert tänka mig det. Han, han, det är en väldigt duktig kille. Han, han var med och så fick han ta hand om någon träning lite då och då. Och så. Men vi löste det bra. gick bra. Vi uh, klev upp i... Superettan med dem och det var, det var ett nybygge som, som lyckades så att man har tur ibland. Mm. Men ingen kan ju så mycket kanske och varit med så mycket i som du har varit. Men det vi pratade Gunhild nere i Göteborg, det vi pratade i Motala. Vart, vart vill du sätta Värmland? Vart satt du i Värmland då när du fick flytta ut lite och tjäna på fotbollen utanför? Vart ligger Värmland tycker du i nivå? Ja, jag, jag tror Göteborg är lite speciellt för mm. det har du liksom sådana fotbollstraditioner av, av inte bara allsvensk fotboll utan europeisk fotboll. Du har ju lag som har vunnit stort i IFK. Jag var med och hjälpte IFK, jag hade samarbete eh, med Roger Gustafsson. Så vi träffades varje vecka under min tid i Gunnarsö. Han höll på att skriva eh, fotbollens hemligheter på den tiden och jag översatte det åt honom. Och det hade många diskussioner. Så att det var Gustafsson som... en av hjärnorna bakom och plocka fram oerhört ja, mycket bra fotbollsspelare. Fantastiskt bra människa och mycket kunnig. Så det, det var ju väldigt, väldigt trevligt. Men jag har svårt att jämföra. Motala är ju också en litet, ett litet ställe och det de pendlar till... Nu är de i, i tvåan och det blir ju lite så med de här klubbarna. Här i Kosta så har jag alltid tyckt att här finns det då en, en väldig potential. Men det räcker inte att det kommer en, en någorlunda kunnig tränare. utan Du måste ha folk bakom som driver klubben. Som vet vad ambitionerna ska bottna i. Alltså organisation, ekonomi, spelartrupp som håller. Akademiverksamhet som tar fram även egna talanger. Nu känner jag att vi är kanske på väg lite grann där igen. Jag har ju haft eh, äran att, att träna KBK vid mer än ett tillfälle. Mm. Jag har haft dem uppe i superrätta nivå också. Det hade vi ett ganska duktigt lag. Mm. Eh, men det har aldrig liksom velat sig riktigt. Jag tycker de, de har ett intressant lag nu och... Eh, Cast United också ett intressant lag nu. Så att jag tycker att det finns ju hopp för Värmland. DG Fors fantastisk förening som... Den lilla, lilla föreningen med 9000 invånare och... Eh, Killar som jobbar där, eh, som gör ett jättestort jobb för att hålla klubben på den nivå de är. Det är ju, det är ju makalöst. Det har skapats oerhört mycket bra fotbollsspelare där. Oh, oh, det går ju det går inte att räkna dem. De Några är... som du har tränat och som har ja. tagit sig fram? Som du, som du har lagt någon hand vid kanske? Eh, nej, det, det skulle vara de som jag hade väldigt nära mig. Det var eh, Ola Toivonen kanske och Emil Johansson som, som eh, gick samma år. Eh, det syntes tidigt. Hammarby och Norge. Och, ja, mm. och, och landslaget för, för den yngste Toivonen. Det, det var ju väldigt roligt att, ha, att se såna killar verkligen utvecklas och gå vidare med sin, med sin fotboll. Men, men man tänker inte på det just då, utan då är, de, då är de spelare som alla andra spelare. Sen försöker man att få dem att... Verkligen fokusera på det som de ska göra när det gäller skola och jobb och, och träning och Göra det på ett bra sätt. Mm. Men jag vet ju att du, du har ju familj du har massa barn, barn och massa barnbarn och alltihopa men eh, Fotbollen det har gått dygnet runt där genom alla år eller det, det har funnits där hela tiden? Oavsett vad du hållit på med, Ja, ma, va, vad ska man göra? Man kan inte be om ursäkt för så att man, man älskar någonting. Jag är mm. otroligt passionerad för det. Det vet ju alla som känner mig. Det är både på gott och ont. Mm. Eh, Däremot så har, jag, så har jag nu på senare år eh, eh, fått en, en, en umgängeskrets som inte är så jättesportintresserade. Och det tycker jag är jättebra, för jag, jag trivs bra med att prata om annat också. Mm. Eh, men men eh, jag kan inte liksom, eh, sitta här och förneka att fotbollen, det har varit så, så stor del av mitt hjärta och är det fortfarande. Mm. och eh, Jag får så mycket glädje av att Både titta och studera och kanske fort, fortfarande lite utbilda inom fotbollen. Jag tycker det. Mm. Men om du sammanfattar Degerfors-tiden, de här omgångarna du var där. Vart vill du sätta det? är det ja. nästan högst ja, för, för pulsen och traditionen. Ja, men det är ju så, det är ju så att Degerfors, det lilla samhället, de har ju upplevt ett silver i allsvenskan en gång i tiden. Det kan man inte leva kvar i därför att tiderna är helt annorlunda idag. Däremot så, så idag, även på Superettanivå, så krävs det en, en, verksam, en verksamhet som, som kostar mycket mm. och, och som kräver mycket av spelartruppen. Och det blir förändringar nu, precis som hockeyn här i Karlstad. Det blir lite förändringar från år efter år för att kunna hålla status och eventuellt utmana om ännu bättre status. Mm. Men Degerfors har, det är något visst med dem. Det är så fantastiskt med den där skitiga bullen. Ja, där vi man på går det, och TV var på skitiga för... bullen och fick se alla gamla porträtt. Och det är ju, ja det ja. stora grejer. Så det, det är ju, det är själen. Det är skälen mm. i föreningen där. Och det är bra människor som jobbar. Och det är en förening som har ett gediget, äkta hjärta för fotbollen. Och vi ska vara väldigt glada över Degerfors. Det finns ju så stort intresse även i samhället för. Där har du kvar en bit av hjärtat i Digefors. Ja det tycker jag. Jag tycker får är speciellt. Mm. Norrstrand vet jag också att det har varit ja. några svängar. Berätta om ja. eh, tiden. Det var ju Pampen ett tag och det var. Ni var ju med och ja, det var ju bäst i stan i princip ett tag. Vi var väldigt duktiga ett tag och, och, och de var också med. Jag hade ju den, den också den glädjen att vara med och, och trots, det var inte så jättemånga, med, i fyra olika divisioner. Mm. Och det är inte så vanligt från femman upp till tvåan sen så småningom. Jag kom tillbaka efter Sven, Sven Lindman som var där, sen kom jag tillbaka efter honom. Och Sven Lindman för övrigt, är någon, jag vet inte om det är sant att men du och Sven Lindman är det äldsta anfallsparet någonsin i Värmlands fotboll, stämmer det? Sven Lindman, VM 70 var ni med i. Ja. ja, jag har svårt att bekräfta det, men, <laughs> men vi har spelat ihop flera gånger i, i Norrstrands veteraner. Vi mm. var ju inte, vi var ju inte unga. Ja, det var det. Vi var ju inte snälla heller, ja. men spela i veteranerna var kul. Det tyckte jag var väldigt roligt och jag följer dem fortfarande. Det var, nej, Sven var ju en, en mycket, mycket duktig, både, både Tränare och ledare och fotbollsspelare. Mm. Ja. Var... Norrstrand, det, det har en stor plats också? Norrstrand, Hertsöga. Det, det, det är ju lätt att få hjärta. Det är, jag, jag har alltid tyckt om KBK. Och jag tycker väldigt mycket om Cast United. Det David Eklund det är ju eh, god vän och eh, också en gammal hetsöga pojk och, och eh, ha, har stort hjärta i fotboll. Jag har haft honom på lite utbildningar och vi, vi träffs ibland. Eh, jag tycker det. Även FPK i stan är en, en förening som lite, lite är lite försiktigare, lite bakom. Men, men håller sig på en hygglig nivå. Nu får de starta om i trean, men de har ett duktigt lag. Och alltid producerat fina ungdomar. Och det är kul att det kan fungera på det sättet i en liten stad som Karlstad. Fast, ingen heller... Jag skulle gärna, gärna se ett, ett lag, öppet steg till. i minst ett steg till i fotbollssammanhang. där skulle jag gärna se det för, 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 för fotbollens bästa här i stan. Där skulle jag skulle göra det. Norrstrand har du stora framgångar med, men sen, sen så var det ju Hertsöga och, och går det att få ett lag som ligger, det är ju, det ska vi säga, ett kvarterslag nästan ute, ute i Skåre där som varje gång träffar Per -Jonsson, jag har ju intervjuat några gånger, ja. och sen tänker en på det där Söderstadion när ni ja. slog Hammarby och det ja. Ja men lite där går det att göra så idag tror du? kommer den vägen som ni gjorde då? Ja det gör det om man får in den där lagkänslan som, som kom in. Med det. Jag vill inte stå, sitta här och säga att det var jag som gjorde det, det var det inte. Utan du hade ju en ordförande Peter Borg, som mm. um, verkligen hade ett stort hjärta för klubben. Han hade samarbetat med Janne Svensson som så småningom jobbade på Svenska Fotbollförbundet i många år. Mm. Som gjorde ett jättebra jobb med dem. och Janne och jag bytte. Mm. Så han gick till Norrstrand och jag gick till Herzöga. Mm. Ehm, och Det tog ett par år innan vi fick in det spelet som vi ville ha. Sen blev det klev man upp. Ehm, och Det var ju helt fantastiskt därför att Ingen hade hört talas om klubben. överhuvudtaget. Man åker till Brommapojkarna ja. och, och vinner mot Brommapojkarna, åker till Gävle, vinner mot Gävle. Mm. Eh, det, och ingen, ingen förstod någonting. Vad är det för gäng? som... Det var helt fantastiskt. Mm. Och, eh, eh, de minnen släpper man aldrig. Eh, men jag, jag, jag var där i fem år, då, kom tillbaka och har varit ytterligare fem år. Jag eh, har trivts trivs oerhört i klubben, även om det är lite lägre nivå nu. Så har vi, vi lyckades ändå ta upp dem i, i trean och hålla dem kvar. Eh, och det är jag jättenöjd med. Eh, därför att där är det eh, ungdomar som tränar. Och, Runt 40 fyr, lag har man där. Man har över 40 lag som, ja. som, som tränar och spelar. och Det är ju flera gamla eh, herrar från som tidigare Som du har tränat kanske? Ja. Jo, mm. Josefsson och, och såna killar som, som ställde det upp. Och, och Thomas Larsson här, som också var med på det laget. Han har funnits med i fotbollsgruppen. Jättehjärta bakom. för att ja, jag. Han har ju det. Och eh, både Tom och eh, Wille, sönerna som jag hade även i Castle United, de har också spelat där. Och, båda kom tillbaka, men det blev lite skadat tyvärr. Men eh, just det här hjärtat som finns i föreningen, det är det som jag tycker är spännande. Det är stort. Det några, men tror är också viktigt. Det är många klubbar som ligger där. varmt Du har varit ja. lång, länge på flera ställen. Ja, men jag tycker inte det, det är fel att tycka om de föreningar man har varit i. Det är inte säkert att alla tycker lika mycket om, om mig som tränare som är därför att, därför att varje gång man tar ut ett lag så blir någon grinig på dig. Det. det är ju så det är. Men, men jag tror att man ska ha respekt för sitt engagemang och sin vilja. Och, det får man ta ibland, lite så små smällar. Men jag har tyckt om alla klubbar. Jag gillar alla klubbar som jag har haft turen att vara i. Och jag följer dem alla. Till och med Arvika och Kil har jag haft ett par och, och eh, i division 3 med båda. Och, och tyckte det var jättekul att komma lite grann ut på, utanför centrala delen av Värmland och, och träna sådana lag. Och det var också många duktiga killar. Mm. Och alla du har klarat dig från att fått Kicken också. Ja, du, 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 gav väl, ja, du, du sa väl när du var i kubik att nu, nu räcker det lite grann. Du var, du var, du var klar där, men då, då tänker jag som du är tränare, vad är viktigast? Att ha bra spelare eller ha bra ledare bakom sig? Det är naturligtvis bra, viktigt att ha bra spelare, men du ja. måste ju ha tryggheten bakifrån från klubben. Då. Ja. Och där måste du ha haft många ja, år. Jag vet inte om jag alltid har haft det. Jag har haft vissa diskussioner med vissa. människor. I första men... kan det snurra runt. ibland. Ja, eller... det kan det snurra ibland ja. och de har synpunkter. Men det beror på att de vill så mycket. Ja. De vill ju så mycket och det, det är inte alltid baserat på det som har. Ett lag kan inte prestera vad som helst bara för att några gubbar tycker det. Eh, ibland hänger det på tränaren. Ibland gör man fel. Eh, men ibland hänger det på att motståndarlaget är bättre. Mm. och då måste man vara beredd att säga det. Eh, däremot har jag inte ångrat någonting av något lag. Det var, Kubik tyckte det var jättespännande att komma in i damfotbollen. Eh, och det blev inte riktigt vad jag hade tänkt mig. Men jag skulle lätt kunna tänka mig att ha gjort om det, det, den säsongen och kanske gjort, lagt ledarskapet på en liten annan nivå. Mm. Eh, det hade säkert fungerat lite bättre. Men jag kan inte skylla på någon annan än mig själv som inte hittade riktigt rätt ledarskap på, på, för det laget. Fast det var ju kul att vara och komma in i den världen. Det, det var ju kul. Mm. Mm. Eh, vi tittar på Värmlandsskjutborren här i stort och har varit inne och känt på den lite grann. Degerfors, var tror du det tar vägen där borta? De kämpar ju hårt varje år. De, ja. det, det är nånting jag har ju ett hockeylag där också som heter BIK och så har du Degerfors. De har väl inte största budgeten än någon av dem men de går in i ratta till hundra. Det, det är någonting i vattnet där borta i östra delen av Värmland som gör att, ja. ja nu, nu har det blivit så att, att i och med att, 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 att hänga kvar på superettanivå kräver samarbete med andra klubbar. Och nu, de har haft under, under ett par år med Örebro trakten till exempel, det, det tar man in lite spelare. så att Man hinner ju inte producera eh, egna spelare till den nivån, i den takt som, som gör att man kan ta lokala spelare. Utan man måste få in förstärkningar. och Jag tycker de gör det bra. För de tar bara inte in till en spelare. De tar en spelare som måste passa in, i, i, med rätt attityd som kräver som kräver sitt i ja, Och så först. naturligtvis ett tufft läge ner i kedjan. Fort man får någon som blir lite bättre så, så är utspelan. det. Och så är det ju. Och sen och det är... har du känt på också ibland? Ja, ja. ja jamen. Du kanske har fått... Nej, jag måste ju säga istället för att nu... Nu har den klubben ringt. Ja, men det är ett konstant beslutstagande mm. hela tiden. Det får man liksom vara med om att uh, uppleva det. Men, men jag tycker man måste vara rak och ärlig. Uh, ibland tas det inte emot på... Alltid samma sätt som man kanske skulle vilja, men, men det är så det är. Man måste vara, man måste vara rak. Mm. fotbollen här då, då, pratar vi om KBK United. De spelar i division 1 bägge två. Nu är ju United lite längre i sin process än vad det känns som KBK. Men det är ju två gamla, vad, vad, vad tänker du där? Jag tänker säga att United har kommit långt mm. på de åren. Sedan. Nu är det inte länge sedan jag var där. Och men, men, men de har ju kommit långt. Nu har de en heltidsanställd tränare. De, verksamheten har tagit flera steg framåt. De har med redan och, och, och skyttlade toppplatserna i, i, i Etan och är med fortfarande, även om inte alla resultat har gått med. Men ibland beror det på att kanske vissa spelare saknas. Ibland beror det på att man inte riktigt presterar. Men de har en nivå de förlorar väldigt sällan. Man märker att det kan bli tappat poäng ibland men de är med. De kommer att vara med i toppen hela året. Hur högt det blir, det hänger på, på att de slipper onödigt svåra skador på viktiga spelare. Mm. Det hade varit kul även hösten om något av lagen kunde vara, hänga med och känna lite grann på ett tag. Ja, men KBK tror jag att de har fått känna på lite grann det här. De, det, är ett, det är ett nytt, det är nybygge, ny tränare. Jag tror att båda de, både tränaren och laget kommer att lyckas bra. Uh, det blev ett par lite smällar här i början men jag tror att klivet ifrån, ifrån uh, tvåan upp till ettan, precis som nästa steg, det är tuffare än man tror. Och, och, uh, jag tror att de har behövt tiden. Nu vann de senast med 3 och uh, uh, har en offensiv kapacitet som är väldigt intressant. Väldigt intressant. Jag tror att KBK kommer också att hamna på övre halvan. Sen får vi se. Mm. Fotbollstränare här i Värmland, vad kommer det fram här då? Sådana kronprinsar här som kan vara med och David Ekelund det är, ju, ja. det är väl den som ligger längst fram nu ja, tycker jag. Eh, David har ju... Eh, du har inte, ju träffat alla de bra tränarna ja, här, alla viktiga. Ja. Det kommer inte fram riktigt många, lika många profiler som Nej, de har det har lite... Stefan i, i Degerfors, han var ju här i Karlstad och ja, hade man, KBK också. ett tag. Det är en väldigt sympatisk eh, kille, som också tog eh, ett eh, ulaget laget en, en stund och sen växte in i rollen det som tränare. Mm. Och gör det bra. Um, uh, det var ingen lätt fråga. Det För finns det, inte jag lika inte många. Ja, det, det är ett par år sedan jag la av utbildningsprocessen. Um, och då träffar man alla de här. Paul Olausson har jag haft på många mm. kurser. Det är en duktig kille. Nu är han i Dalkurd. Mm, och nu har, nu har de vänt. Processen. Han var en som, som uh, uh, förstärkte sin utbildning genom att jobba i Kungsvinger i ett mm. annat land och i en annan miljö. Um, um, och det, jag har själv varit prata och pratar med Kungsvinger, jag vet hur det tränar de är ett par morgnar, klockan sex på morgonen, A-laget. Um, för att ta vara på de som jobbar och så vidare. Men, um, det är inte så fel att ge sig iväg ibland och, och ta lite nya intryck. Paul är en, framåt, en, en framtidstränare. Mm. Um, vad har vi mer? Ja, det har Jonas Renberg nere i... Um, Gjorde ett jättebra jobb här uppe i Cast United. De har gjort det bra nere i Åmål. Mm. Och även varit uh, uh, nere i... Um... Det finns några här framtidsnamn ja, här. Ja. Mm. Så att Jonas nere i Säffle nu, de leder ju serien, det är ett bra lag. Möter Hetsöga ikväll. Mm. Där vi sitter nu idag så... så Ser du en sån match eller? Jag hoppas det. Nu går jag på kryckor så att det är inte... Det är an... Jag har anmält, jag har anmält mig själv. Mm. Så vi, vi får se hur jag känner mig lite senare. Men, men jag håller tummarna för, för Hetsöga ändå. Innan vi liksom avrundar det här. Ledare och sådär, olika klubbar som har betytt mycket för dig. Och... Är det några, du har ju nämnt några Gunnar Lander här och sådana här som man inte ska glömma, som, som, som du har haft ja. samarbete med. Peter Borg kanske i Hetsöga Ja, Peter är ju näkta, han är med fortfarande. Det är ett gäng gamla veteraner i Hertsöga som är där varje vecka och, och hjälper klubben med lite Lite jobb och sånt där. De, de är ju fantastiska. Peter har varit en god vän, är en god vän fortfarande. Vi hade våra duster. Eh, men, men han, eh, jag har stor respekt för honom. Det var en väldigt bra ledare som mm. sa vad han tyckte. Gunnar Lander. Eh, även Lars Ove, Eklund, Osten kallad i, i Norsjöanda. Det är en god vän. Mm. Och jag älskar de här människorna som har stort hjärtat De är inte änglar på något sätt. Och det är inte en själv heller. Men, eh, Hjärtat är så viktigt. Mm. Det, um, ja, det har ju Tord Grip uh, och Sven-Göran. känner ju båda de känner, de, de har haft fantastiska karriärer. Mm. De är ju liksom förebilder. De är otroligt... Tord Grip. Enkla att ha att göra med ändå. Enkla göra med. Men kan så otroligt mycket. Mm. Otroligt mycket. Och uh, uh, det är stort att ha uh, följt sådana karriärer och haft dem i närheten och mm. träffat dem uh, ganska mycket. och um, det är fina människor så det har varit en del. Spelare då som har betytt mycket för dig, det är klart. Vi var inne på Leif Persson, Per-Erik som på som bröderna. Toivonen där. där måste ju, du följer honom, när han, han är ja. i Australien nu. Ja, Ola, ja. Eh, Ola eh, har jag träffat ett par gånger sedan dess och eh, han är gift även med en tjej som jag hade på gymnasiet, eh, Emma, som också var landslagsflicka på den tiden. Mm. En väldigt duktig tjej. Eh, han är en jättesympatisk kille. Han är, jag önskar honom all väl och allt väl och jag tycker det är spännande att han åker till Australien. Mm. Därför att um, det är en helt ny miljö och, och um, det är inte det liksom gamla vanliga. Jag är det gav... finns ju en del gamla australienska spelare, haft... Harry Kewell till exempel. Ja, det är flera som har gjort det. det. Biduka var väl ja. va? Men en personlighet som jag tyckte eh, var en hypersympatisk människa eh, och fotbollsspelare, det var Min gode vän nu i Nordvärmland. Melenko vuxen Melenko Melenko mm. eh, Har jag haft som spelare. Tog med honom till Motala bland annat. Han, det är en fantastiskt bra människa. Och en vänsterfot som eh, obeskrivligt begåvad. Så att, och en, en jättefin kille. Så att. Men jag har träffat väldigt, väldigt många fina, trevliga ledare som man inte lär känna. Jättemycket där, för man är så aktiv, man är igång med annat med skogsjobb och tränarjobb men um, haft nöjet att träffa väldigt många. Har, uh, hade turen uh, Alex Fogel som var här med Manchester United och spenderade en, en kväll med, med honom. Och, Jag och, två antrum, där och Tog en liten whisky där mm. och, och något med Kenny Dalglish när mm. Liverpool var här. Fantastiska världskändisar som, um, som man har haft turen att, att spendera ett par timmar med. Så att... Ja, många, många har man träffat. Mm. Nu håller du på att rehabilitera lite grann och sen när du kommer igång igen, du kommer inte släppa fotbollen. Inte. Kan det hända att du, ser att du kommer att vara träna och lag ute på fältet ibland? Eller? Jag har svårt att tro det. Jag, jag, jag är medveten om min egen ålder. Jag, jag, vill inte, jag, är inte, jag är inte så dum så jag tror att Ja, du orkar gå ut och köra. Men, ja, möjligen eventuellt använda den erfarenhet jag har eh, i form av utbildning och så vidare. Att kanske hjälpa de som känner att de behöver lite förstärkning av något slag. För att ja, men det ibland är så. de här tränarna som inte är vana när det blåser riktigt. Ja, det, det kanske behöver prata med någon som har varit med ett tag. Kan hända. Det kan ibland. hända. Jag fungerar som mentor för några stycken genom åren också. Så att, har du haft någon mentor själv någon gång? Också? Egentligen inte. Egentligen inte. Det skulle vara Björn Westerberg när jag gick den gamla steg fyra på den tiden. Han var ju min mentor som man fick ha dialog med. Han var ju här och hälsade jag på. Du har lärt mycket av många här. Ja, jag, jag har varit ute i olika länder och tittat och studerat fotboll. Och, eh, tycker att man har så mycket att lära av att, att se andra. Eh, Såg bland annat Fabio Capello i Milan när han var juniortränare. Hur han jobbade med sina unga spelare. Man, måste ut, man, man, man ska vidga sina vyer. Och då lär man sig mycket av andra. Och inte vara låst just i Kasta eller just i, i Sverige. Utan det finns så mycket att hämta utomlands. Där man följer träningar. Och, och riktigt skickliga tränare. Och hur de jobbar med sina lag. Och det har jag lärt mig mycket. Mm. Det måste... Vi hoppas att rehabiliteringen går bra här och så vi ser dig ut på fotbollsmatcher. Jag kanske träffar dig på Tingvall eller någon annanstans. Stort tack för att du tog dig tid. Du Stort tack själv. Tack för att ni kom. Och till er andra då, så ni fortsätter väl att följa Glimt TV? Ni följer oss på sociala medier, Instagram, Facebook och naturligtvis kan ni se oss på glimt.tv, vår egen playkanal. Ni kan gå tillbaka där och titta på gamla inslag som har funnits, som har gjorts tidigare. Ha en bra dag. Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Och Naviero, restaurang och lounge i Inrehamn Karlstad.